Personalens kompetens är vårdens viktigaste tillgång. Därför är fortbildning helt avgörande för hälso- och sjukvårdens fortsatta kvalitet. Men idag får svenska läkare mindre och mindre tid för fortbildning. Och patienter riskerar att träffa läkare som inte är uppdaterade på ny teknik och effektivare behandlingsmetoder. Vilket är en fara för patientsäkerheten. Därför vill Läkarförbundet att regeringen ska reglera läkares fortbildning i föreskrift. Och att det i den bland annat ska framgå att varje läkare ska ha en individuell fortbildningsplan som uppdateras regelbundet. Det här behövs för att arbetsgivarna ska ta sitt ansvar för att avsätta tid och pengar för läkares fortbildning. Det är inte en kostnad, utan en investering. För att komma närmare målet att erbjuda en god, patientsäker och effektiv vård på lika villkor.